snabbbyggt. Så jag började med den för ungefär 2 år sedan. Det mesta är gjort av återvunnet material. Och hela det här är då gammal växthusplast som man då liksom har böjt till och satt. Så är det också borratål och hopbuntat med buntband. Ja, här är då ventiler, reflexer på sidorna, takfönster. Här är en låda med lite reservdelar, gamla stålrör. 10 kronor styck rör som silvertejp. Så kan man öppna den luckan här. Så får man extra ventilation. Hur kom du på den här idén från början då? Ja, men jag gillar att vara ute och kampa och så. Och vill ja, men enkelt kunna ta mig ut så att det är bekvämare än ett tält liksom. Så kan man dra den ut cykeln och... Ja, jag har då byggt en liten vattenpump som man då sätter på så här, så har man rinnande vatten. Här har man då liksom allt som man behöver. Ett litet skafferi, en kylbox och ett, ja, men ett skrivbord. Så sover man då här. Och den är 2 meter lång och ungefär 1 meter bred så att liksom jag får exakt plats. Liksom, så det är massa lampor också, en ljusslinga här.